Google Drive har ett väldigt enkelt och lättarbetat verktyg för att göra enkäter online. Det innehåller inte alla finesser i hela världen, men det är ett bra verktyg för dig som vill komma igång och prova att göra enkäter. Som allt annat på internet så förändras och uppdateras det hela tiden. Och i den här filmen kommer jag att visa hur du kommer igång med den version som släpptes i beta i november 2015. Nu börjar jag med att gå till drive.google.com. Och sen behöver du logga in i rutan här. Och om du har en Gmail-adress så kan du logga in med den. Har du ingen Gmail-adress så får du skapa dig ett konto precis under rutan. Och när du har loggat in så klickar du här uppe på knappen Skapa. Och en bit ner så står det Fler och där väljer du att du vill skapa ett formulär. Och när du kommer in här så ser det antingen ut så här som det gör just nu eller så ser det helt annorlunda ut. Men om det ser ut så här så klickar du här uppe där det står Testa nya Google-formulär för att komma till det som jag kommer att visa nu. Och så här kommer det se ut nu. Och det du ser här i mitten det är där du bygger upp ditt formulär. Och här funkar alla rutor så att det är bara att klicka och skriva i rutorna. Så jag börjar med att klicka på rubriken och så skriver jag min egen rubrik. Om jag vill så kan jag skriva en beskrivning också här under där det står beskrivning av formulär. Om jag på något vis vill förklara varför jag vill ta reda på folks attityder till marsipan. Men det är ju självklart så jag fyller inte i den. Utan jag går direkt på första frågan. Och då finns här en brus till en färdig fråga här. Så jag klickar på den för att skriva min fråga. Det är min första fråga. Är du allergisk mot mandel? Och i det här fallet så är det så att det här ska det bara vara möjligt att svara ja eller nej. Och då ska jag ha frågetypen flerval. Alltså en frågetyp där man måste välja ett av flera alternativ. Och sen skriver jag i de alternativ man ska kunna välja. Jag skriver ja och sen så klickar jag på lägg till alternativ. Och så skriver jag nej. Det finns också en möjlighet att lägga till alternativet övrigt, vilket gör att man får en möjlighet att ploppa i och så skriva ett eget svar. Men jag är nöjd med den här frågan så. Och då går jag ut här i kanten och sen så klickar jag på att jag vill lägga till en ny fråga. Så kommer nästa fråga. Nästa fråga ska vara, vad tycker du om marsipan? Men här vill jag inte bara att man ska svara gott eller äckligt, utan här skulle jag vilja att man graderar på en skala. Så då behöver jag byta frågetyp. Och Google Formulär har ett helt gäng olika frågetyper som jag hittar genom att klicka på den här lilla pilen. Så jag klickar på pilen och då får jag upp de olika frågetyperna här. Kort svar använder jag om jag vill ha en liten ruta som folk ska kunna skriva någonting i. Och stycke om jag vill ha en stor ruta att skriva text i. Och sen kommer flerval som var den jag använde nyss, där man måste välja ett av de alternativ jag har angett. Kryssrutor, där man får flera rutor och kan välja flera stycken av dem. Listruta, som är en lista som fälls ner där man väljer ett alternativ. Och här nere kommer den som jag vill ha. Den heter linjär skala. Så jag väljer den. Och så skriver jag att den ska gå från 1 till... Och ettan ska betyda äckligt och oätbart. Och åttan ska betyda och de övriga siffrorna kan jag inte skriva in vad de ska betyda. Utan här får jag då respondenten välja från ett äckligt och oätbart och så på en skala upp till att åtta är det godaste av allt i hela världen. Jag lägger till nästa fråga genom att klicka på det lilla plusset. Och här vill jag att man ska svara på vilka sorters marsipan man har provat. Och då ska man kunna välja flera stycken, för man kanske har provat alla. Man kanske är marsipanfantast. Har ska det stå där. Så då kan det inte vara en flervalsfråga för då kan man bara välja ett. Utan då ska jag ha istället kryssrutor så att man kan välja flera stycken. Och sen fyller jag i mina alternativ.
och lägga till ett nytt alternativ. Och sen vill jag även att man ska kunna skriva in ett eget alternativ för denna frågan. Och sen tar jag mig till sista frågan och här vill jag lägga till en fråga till. Här vill jag ha en öppen fråga. Och här vill jag ha ett lite längre och utförligare svar, så då väljer jag det som heter stycke. De övriga sakerna som jag kan lägga till i mitt formulär men inte tänker lägga till i detta enkla, det är mellanrubriker, bilder, videoklipp och avsnitt. Och avsnitt kan jag använda om det är en väldigt lång enkät och jag vill kunna dela upp den på flera sidor. Så varje gång jag lägger in ett nytt avsnitt så blir det en ny sida som man kommer att få gå till i enkäten. Men jag kommer att vara nöjd så här. Och nu så ska jag gå vidare till utseendet på enkäten. Här uppe har jag en färgpalett där jag kan välja vilken färg jag tycker passar på paletten. Det där ser lite marsipanigt ut. Nej, inte särskilt bra. Men det finns också en annan möjlighet och det är att jag längst ner i färgpaletten väljer att jag vill ha bild istället. Och då kommer jag in och får en massa olika teman att välja mellan. Här kanske finns någon marsipantårta på födelsedag. Och här finns massor av olika att välja och det är bara att ta den jag gillar. Men här finns också möjlighet ifall man att föra över ett eget foto. Eller ifall man, det skulle vara så att man använder Google-foton så kan man komma åt sina egna album här. Och jag råkar veta att jag har marsipan i ett album. Så jag tar mina album och Lübeck. Och här har vi marsipan. Här har vi en massa marsipanfrukter. Och så flyttar jag runt den här lilla rutan för att tala om vilken del av bilden jag vill ha. Jag tar där, den kan vara lite mindre. Så, välj. Och en väldigt läcker grej här, det är att Google Formulär faktiskt analyserar bilden lite och ställer in färgerna i övrigt så att de ska matcha min bild. Och det brukar funka rätt så bra. Och det är ju tur det, för man kan inte ändra färgerna vad jag vet efter att man har lagt in en bild. Om jag nu vill se hur min enkät ser ut så klickar jag här på förhandsgranska. Och då kan jag se precis hur enkäten kommer att se ut för de som ska svara på den. Jag stänger den fliken som öppnade så att jag kommer tillbaka till mitt redigeringsläge. Så ska vi titta på en sak till här. Och det är att jag kan även göra lite inställningar för hur den ska fungera. Jag kan bocka i att man bara får lov att lämna ett svar. Men det är en ganska bökig inställning för det kräver att alla som svarar på den själva ska logga in på Google och göra det. Och det kan jag ju inte vara säker på att mina respondenter kan eller vill göra. Så jag struntar i den. Sen har jag en ruta där jag kan skriva ett svar till de som svarar. Och den tycker jag är lite trevlig. Istället för ditt svar är registrerat så vill jag att det ska stå. Och här lite längre ner så kan jag välja vad det är som ska hända efter att den respondenten har skickat in sitt svar. Man kan få en länk för att skicka in ett annat svar. Man kan få en länk för att redigera det svar man nyss har skickat ifall man kommer på att man svarade fel på någonting. Eller man kan få en länk där man kan se en sammanfattning av svaren. Det vill säga jag kan tillåta att de som har svarat faktiskt får se vad folk som svarade innan de sa. Och sen så finns det också möjligheter här att visa en förloppsindikator. Den är bara användbar ifall man har flera sidor. Eller att blanda frågeordningen, vilket kan vara vettigt ibland. Jag låter allting här stå som det är så sparar jag. Och det var nog faktiskt första gången jag klickade på spara här. Har du tänkt på det? För en väldigt fiffig sak med just Google Formulär och övriga tjänster i Google Drive, det är att den sparar automatiskt så att man behöver väldigt sällan tänka på att spara. Men det är ju ändå alltid bra att titta längst ner och se om det finns en spara-knapp. Nu tänker jag att jag vill testa mitt formulär ordentligt och då klickar jag igen på det lilla ögat. Så jag får upp min enkät och nu ska jag prova att fylla i den. Jag tycker att marsipan är jättegott. Jag har provat de flesta sorter. Och så skickar jag. Och här kommer mitt svarsmeddelande. Jag tar och skickar ett par stycken så ska vi se hur det ser ut när man har fått in svar också. Nu har jag skickat några stycken svar så nu tycker jag nog det kan vara läge att gå tillbaka och se hur det har sett ut när svaren kommer in. Så jag tar igen och stänger fliken där förhandsgranskningen öppnades.
Och inne i mitt formulär, eller där jag har jobbat med att göra mitt formulär, så kan jag nu klicka på svar. Och som du ser här så får jag färdiga diagram över hur mina respondenter har svarat. Här kommer de alla diagrammen. Och här där folk har svarat med fritext så får jag deras fritextsvar. Och ibland kan det här ju vara fullständigt tillräckligt. Jag vill snabbt ha ett svar. Men ibland kan det ju vara så att jag vill kunna analysera svaren mycket mera. Och i så fall så kan jag klicka på antingen här på skapa kalkylark för att direkt skapa ett kalkylark där de kommer upp. Eller så klickar jag här på den lilla pilen och då kan jag välja att hämta svaren i en CSV-fil som kan öppnas i Excel till exempel sen. Men jag tar det enkla sättet och väljer att skapa ett kalkylark här i Google Drive. Och då vill jag ha ett nytt formulär, det ska heta marsipansvar. Marsipansvar ska det få heta och sen så skapar jag det. Och det här verkar ju ge precis den typen av resultat som jag har tänkt mig att jag ska kunna jobba vidare i min analys sen. Så att nu vill jag göra i ordning mitt formulär och skicka ut det på något vis. Och för att kunna göra det så vill jag först rensa bort alla de testsvar som jag har lagt in. Så i min marsipansvar så tar jag och markerar de rader där det har kommit in testsvar. Och sen går jag in på redigera och tar bort raderna 2-5. Och på så vis har jag rensat mina testsvar från kalkylbladet. Och sen hoppar jag tillbaka till mitt formulär. Och i mitt formulär, här går jag upp på den här prickingen. Och så väljer jag radera alla svar. Då rensar jag bort alla de testsvar som jag la in bara för att se så att allting funkade. Okej, så nu finns det 0 svar. Och jag är redo att skicka ut den till mina respondenter så att jag kan få de riktiga svaren. Och då klickar jag på knappen skicka. Och här finns lite olika sätt man kan göra på. Man kan välja att skicka med e-post. Eller man kan välja att skicka med en länk. Eller med en inbäddning. Eller kan man välja att dela den direkt på Facebook, Twitter eller Google Plus. Det jag brukar föredra att göra det är att skicka länken. Så då klickar jag här på länkverktyget. Och sen tycker jag också att det är lite snyggt om man tar förkorta webbadress här. Och så får jag en länk här. Och den länken tar jag och kopierar. Och sen kan jag klistra in den i ett mail. Eller skicka den på något annat vis till mina respondenter. Och sen kan jag bara stänga den här rutan. En sista liten grej ska jag göra. Och det är att här uppe där det står namnlöst formulär så tar jag och skriver marsipan också. Det här med att jag skriver marsipan här uppe, det har ingenting egentligen med själva formulärets utseende att göra och det kommer inte att synas för respondenterna. Men det är väldigt praktiskt för mig när jag går in i Google Drive nästa gång. Så kan jag klicka på senast och då hittar jag här i min Google Drive att jag har mitt marsipanformulär här och jag har mina marsipansvar här. Så jag kan lätt hitta mina resultat igen. Lycka till med formuläret!